Det är nu dags att upprepa vikmomentet. Ta och vik tillbaka det sista parets ringar åt sidan. Använd gärna din ståltråd så kommer du åt lättare. Fånga sedan upp dem mellan andra parets ringar och fäst där två nya ringar. Det kan underlätta om du håller ringarna med fingrarna så du klämmer åt om sidan. Du har nu gjort klart din första kungslänk. Nu är det bara att fortsätta bygga på. Tre par ringar i följd och sen ett vikmoment.